Net1 introducerar under sommaren 2015 LTE i sitt nät, vilket gör att man markant ökar hastigheten. Häng med ska jag berätta mer om vad vi på Enduo kan presentera för LTE 450. Net1 introducerar då LTE 450 under sommaren och hösten 2015. Och vi på Enduo, vi har tre stycken routrar från Connell som kommer att fungera på LTE 450-bandet. LTE 450, det kommer att täcka ungefär 95% av Sveriges yta, vilket är ganska mycket. Basstationerna i LTE 450-nätet, de bygger på Teracoms infrastruktur och det innebär att de har dieselbackup och är rustade för drift även under längre strömavbrott. Det är ett robust nät med bra tillgänglighet och bra yttäckning. I det nya LTE 450-nätet så säger man att man maximalt ska kunna komma upp i 35 megabit per sekund, medan en förväntad hastighet kommer att vara mellan 5 till 25 megabit per sekund. För LTE 450 presenterar vi tre modeller. Dels har vi LR77 i LTE 450-utförande. Dels har vi två modeller utav Spekter V3 i LTE 450-utförande. LR77 har en plattform man kallar för V2 och Spekter en som kallas V3. V3-plattformen har något snabbare processor och den har lite mer minne för något mer krävande applikationer. Och om vi börjar med LR77 då, så är det så att LR77 kommer med en LTE 450-modell och i övrigt har den samma egenskaper som övriga LR77 har, som idag finns på andra 4G-frekvenser. Den har då en USB-port, den har en Ethernet-port, ytterligare en port som kan expanderas med till exempel Ethernet, RS-232, RS-485 eller annat. Den har också en USB-port och spänningsmatningen ansluts via skruvklint. Den kommer i plastkapsling och plastkapslingen kan monteras på din skena. Om vi tittar på Spekter V3 så finns den i två stycken LTE 450-utföranden. Dels med en LTE 450-modul och det vanliga grundutförandet. Och sen en modell som heter Spekter Bivias LTE-LTE 450. Bivias-modellen utav Spekter V3. Den har då två stycken 4G-moduler som står i hot standby. Och genom de här två LTE-modulerna som står i hot standby så kan routern själv växla över om signalstyrkan blir för dålig, om prestanda i nätet understiger vissa värden som du själv bestämmer. Spekter V3 har en något generösare miljöspecifikation, klarar lägre och högre temperaturer. Båda de här routrarna är godkända för montering i fordon och har en så kallad E8-certifiering. Spekter, den har liksom V2-routern, två Ethernet-portar och en IO-port och en USB-port i grunden. Båda de här routrarna är bra byggstenar för dig som vill bygga robusta nätverk som håller över tid. Det viktiga med den här typen av kommunikation är att när man väl har installerat en router, då ska man inte behöva bry sig om att den finns där ute eller behöva lägga tid på att felsöka. Och det är just där de här routrarna har en väldigt, väldigt fördel. Det är stabila enheter, de fungerar väldigt bra i fält. Vill du veta mer om de här routrarna eller testa i praktiken, hör av dig till oss. Mer information finns på vår hemsida www.enduowireless.com eller slå oss en signal så berättar vi mer. Tack för att du lyssnade.